Nu är det uppgift 1124. Det handlar om att räkna bruktal i olika nämnaren då. Det är inte lika. Så om vi tar det första då, första uppgiften, A-uppgiften, så har vi 1 adderar med 3 femtedelar och adderar med 2 tredjedelar. Så ser ni att de har inte lika. Samma nämnaren. Så man tittar på en hel har hela tiden 1 som är nämnaren. Så vi ser så här att femman, om vi förlänger den så hamnar vi någonstans i 15 egentligen. Och det är samma med 3 igen. Förlänger vi så hamnar vi i 15 också. Och det är lika bra att vi ska göra 15, det blir 15 hela tiden. Vi måste ha 15. Så 5, för att ha 15 så måste vi ha multiplicera med 3. Och 3 måste vi multiplicera med 5. Så för att 15 och 1 där multiplicera med 15. Allting som vi gör med nämnarna måste vi göra med täljarna så. Så vi gör multiplicera med 15 där, multiplicera med 3, multiplicera med 5. Då blir det lättare. Så 1 multiplicerar med 15 är 15. Adderar med. 3 multiplicerar med 3 är 9. Och sen adderar vi igen. 2 multiplicerar med 5 är 10. Summan är 15 plus 9 plus 10 är 34. 15 delar. Som sagt, om de har inte sagt någonting, då räcker det. Om man kan inte förkorta det. Men jag väljer att omvandla den till, därför täljaren är större än nämnaren, så omvandlar jag den i blandad form. Så har vi 15, det är 2 stycken 15 där. Så hamnar vi 30 då. Man säger 15 gånger 2 är 30. Och då har vi 4 som är rest, 15 delar. Okej, ska vi titta på B? Då har vi multiplikation istället. I det här fallet, som sagt, det är ettan där. Jag väljer att skriva fortfarande så att ni ser. Vad gör man med multiplikation är att multiplicerar täljaren för sig och nämnaren för sig. Så har vi 2 som är täljaren. Och sen multiplicerar med 3 och multiplicerar med 1. Det är det 6. Och sen nämnarna 1. Multiplicerar med 5. Multiplicerar med 3. Det är det 15. Så ser ni här att 6 och 15 ungefär finns gemensamma faktorer till dem. 6 har 3, 15 också har 3. Så kan vi dividera dem med 3, täljaren och nämnaren. Så har vi förkortat till 2 femtedelar. C då. I C har vi en multiplikation, ser ni där, och en addition. Det betyder att det är prioriteringsregel som gäller. Hur gör man det? Då måste vi göra först med multiplikation. Så har vi ettan där igen som nämnaren till 2. Så har vi täljaren för sig. Så det är 6. 2 multiplicerar med 3. Och nämnaren för sig. Det är 5. Plus en tredjedel. Så ser ni att vi har 5 och 3 nämnaren. Som vi gör det i A. Då vill vi att de blir 15 bägge 2. Så vad ska vi göra med 15 så att det blir med 5 så att det blir 15? Så multiplicerar vi den med 3 och 3 multiplicerar med 5 så blir det 15. Allting som vi gör med nämnaren, vi gör också med täljaren. Det var lite krångligt där, men ni förstår tanken där. 6 multiplicerar med 3 är 9 plus 1 multiplicerar med 5 är 5. Så har vi 14. 15 delar. Så vi kollar om det är sant. 5 gånger 3. Nej. Nu är det fel. 9 måste vara. Vad säger den? 18 ju. 18 ska det vara. 6 multiplicerar med 3 är 18. Och då. Den här blir det fel nu då. Det här blir det. Och sen 1 gånger 5. Då blir det 23. Då har man 1. Så har man
resultado. Formula 15 för platser är en. Och sen det är bara 8 kvar. 15 delar. Hoppas att den är rätt nu då. Ska vi se vad det här har jag gjort. Ja, det var rätt.